Après, avec la meilleure technologie, c'est avec moi. Parce que je m'en souviens. Donc, c'est hôtel. Hey, hey, c'est là. Que nous, ce que je m'en. Passe. Vänta. Så. Hoppas att ni gillar den här videon, så hörs för nästa video. Men vad tycker ni om min outfit? Ni får kommentera vad ni tycker om min outfit, så hörs för nästa. Jalla, hej. Jalla, hej. Pimmerera. Nappa jag verkligen att det är min YouTube-kanal. Sen har jag verkligen ska gömma. Som ni dagligen ser och det är jag. Hej hej sena. Okej, nu ska vi gymma. Thank you.
Pass. Vänta lite. Så. Hoppas att ni gillar denna video, så hörs för nästa video. Men vad tycker ni om en outfit? Ni får kommentera vad ni tycker om en outfit, så hörs för nästa. Jalla, hej. Jalla, hej. Pimmi kärra.